Ja, hej och välkomna tillbaka. Arbetsveckan tog ju slut. Och ja, jag har klippt luggen. Det börjar bli dags. Öppna hus som sig haver. Arbetsveckan som var. Liten rapport kommer här. Jobbar 4 dagar. 4 av de dagarna fick jag en buss. Jag är ju bussförare. Och jag fick en buss, i alla 4 dagarna fick jag en buss där inte värmen fungerade som man skulle. Så när jag kom på morgon, en dag hade jag -5 i bussen när jag gav mig iväg på första turen. När jag kom halvvägs hade jag -2. Nästa by hade jag kommit upp i 1 plusgrad. Och fram på slutdestinationen i Sandviken hade jag lyckats få upp den i 14 grader. Sen fick jag stå i 25 minuter inför nästa tur och då hade han sjunkit till 10 grader. Och sen när jag påbörjade nästa tur och åkte genom Sandvikens centrum och kom igenom ner till resecentrum, då hade jag 7 grader i bussen. Det är inte så skitkul att sitta där. Dels sitter man där själv och fryser och passagerarna fryser och så klagar de lite grann. Men inte jag som servar bussarna. Nåja, hur som sig haver. Det gick väl hyfsat ändå. Det var lite bättre de 2 andra dagarna, men dagen igår blev ingen höjdare. Delvis var det lite mitt fel. Jag fick en buss där värmen fungerade, men hade inte stått på över natten, så att i början var det lite kallt. Så jag kör mina körningar. För det första så är han extremt hal i bak. Jag fastnar alltså i en korsning på plan mark. Och där vart jag stående vid ett rödljus. Och den tredje gröna perioden på rödljuset så hade jag byggt upp en skaplig kö. Men då tog jag mig därifrån. Nåja, det var inte det. På eftermiddagen så skulle jag köra upp till Järbo som ligger utanför Sandviken. Och där uppe har vi en vändplats. Och det var där det var mitt eget fel. Jag har tänkt lite längre. Jag har hållit på med och kört tunga fordon sedan 1979. Så jag borde ha lärt mig. Men det finns en vändplats. Den var oplogad. Men det fanns spår efter att en annan hade varit in och gått runt där. Och så låg det lite pudersnö uppe på som hade kommit. Det var sån lätt snö så blåste det på så försvann man. Så då tänkte jag att jag kommer runt. Det gjorde jag inte. Jag körde fast å det grövsta. Jag satt där från klockan 1 till klockan 3:15. Då det kom en kille från, man hade skickat ut ända vägen, hela vägen från Gävle, i en Skoda. Och han hade med sig en spade och en sandhink. Och det gick ju sådär, så att jag åkte med han tillbaka till Sandviken. Och väl på plats i Sandviken så ringer jag till trafikledningen och frågar om jag behöver komma in på depån för något speciellt eller om han kan släppa av mig vid en hållplats så att jag får ta bussen till Hofors och göra kvällen. Och det fick jag välja själv, så då skjutsade han upp mig till en hållplats. Och då ska vi veta att trafikledaren sa till mig att ja, men kom hit istället för att det är en kille som precis om en liten stund ska åka ner till resecentrum och påbörja en tur till Hofors. Då kan du åka med han ner. Men jag åkte upp, då tänkte jag, då kommer han snart. Så jag åkte upp på näst sista hållplatsen i Sandviken. Där sitter en kille och väntar. Han har väntat sig 20 i 4. Lite konstigt eftersom det ska gå en buss 5 i 4. Nåja, vi står där, sitter och pratar lite grann. Sen går nästa buss 4:55. Kommer ingen buss. Nästa buss ska gå 4:55. Kommer ingen buss. 5:30 går en buss. Han kommer dit 11 minuter försenad. Då frös jag rätt rejält. Jag hade varit ute och försökt skotta loss bussen ihop med den andra killen också först. Så att fötterna var lite frysta och hela jag var genomfrusen. Så att då hade de ställt in 3 turer. Alltså i 1,5 timme gick det ingen buss när det skulle ha gått 3.
Nåja, man ska inte gnälla. Man ska vara glad att man har ett jobb. Men ibland funderar man lite grann över sitt yrkesval. Nåja, det var allt för det. Och vi fortsätter lite snabbt med besiktning. Den är bokad till nu på tisdag, den 8. Och jag har bokat en vagn. Så vi får väl se hur det går med det. Det är en sån här 24 rental som man får skala på med massa appar och grejer. Och jag använder min telefon till det. Dels filmar jag lite grann med den, men oftast använder jag den till att ringa med. Jag är jättedålig på att sköta appar och grejer där. Men det ska vi väl lösa. Jag får väl ta med mig någon yngre som kan hjälpa mig. Så det är besiktning på tisdag. Så här i lunchtid kanske. Typ. Så att vi får se. Idag blir det som sagt ingen skruva för att jag har varit lite klen idag. Jag vaknade i natt av att jag mådde fruktansvärt illa. Och jag frös. Det var väl antagligen det att man hade tinat upp under täcket under några timmar. Så jag vaknade vid 2:30 på nattkvisten där. Kunde inte somna om, låg och vred och vände på mig till klockan runt 6 så lyckas jag somna. Klockan 7 ringde väckarklockan. Sen har det varit annat, vi har donat under dagen. Så att idag var det inget att göra i garaget. Nu är jag här för att lämna av lite mer bensin till bilen. Och lite spännband och grejer till tisdagen. Imorgon är det söndag. Då ska jag åka hit i alla fall. Då kör vi igång. Och jag ska börja med att skotta på långsidan på garaget. För att det finns ingenstans att vända vagnen annars. Jag lär ju vända på den för att jag kan ju backa från vägen, men det är liksom 90 grader in på infarten och sen en lång kurva så ja, och sen ska jag försöka vika upp den framför porten. Så att jag ska skotta så jag kan vända här inne. Det är lite lättare. Så då får vi se mer om det. Morgondagen imorgon består annars i att städa lite grann efter förra veckans kapning och svetsning och slipning och grejer. Och hinner jag så ska jag påbörja den andra delen av gångjärnen. Nåja, det var väl allt för den här dagen. Jag har mer att göra hemma så att jag får väl åka hem och hjälpa Boss Lady med det. Så att vi hörs nog imorgon. Det här var bara en liten snabb film. Ja, snabb och snabb. Den är 7, snart 8 minuter lång. Det var en snabb film för att tala om att jag lever. Trots att jag höll på att frysa sönder fullständigt igår. Och jag återkommer imorgon. Ha det gott så länge. Hej hej!